Sagan om de tre grannarna. Det var en gång en gata där det låg tre hus. Gatan var inte så stor så det var bara tre hus som låg på dess ena sida och på dess andra sida låg skogen och bakom husen låg en stor äng. Det blåste ofta kallt på gatan då vindarna låg på. Huset till vänster var det största och det var rödmålat. Det längst till höger var nästan lika stort som det röda och det var blått med vita knutar och röda fönster och dörrar och det mittersta huset var en mindre röd stuga med vita knutar. De boende i de bägge stora husen kämpade bägge om att bli det största och mäktigaste huset på gatan och bägge två ville utöka sina redan stora tomter på ängens bekostnad och mitt emellan låg den röda lilla stugan som en medelväg och fick ofta medla mellan den starka socialismen i det röda kollektivhuset och kapitalismen i det blåa huset. Det blåa huset leddes av en familjefar och märkligt nog leddes även kollektivhuset av en äldre patriark. Gatan blev med tiden en märklig syn. Det konkurrerades om vem som hade den mest välskötta trädgården och den finaste garageuppfarten och vem som hade den högsta säkerheten och här vann det röda huset med sina höga murar och taggtråd. Det skaffades allt finare bilar och båtar och båda fastighetsägarna försökte bägge två få köpa ängen bakom dem av kommunen, så tävlades det i vem som hade det största förverkeriet på nyår och det var inga dåliga raketer som började skickas upp vid denna högtid. Inom idrott tävlades det också mellan husens invånare och det gällde att ständigt ha de bästa resultaten i dessa återkommande helgtävlingar och husen blandade sig även i grannkonflikter inom villaområdet och stödde då olika sidor och ibland blev stämningen riktigt kall mellan det röda och det blå huset och då och då kom den lilla röda stugan i mitten i kläm mellan dem. Så en dag började det knaka i fogarna på det röda huset. Protesterna från dess invånare blev allt fler och maten som odlades i självhushållet räckte inte längre till. Det visade sig även att huset var svårt skuldsatt av den ständiga statuskampen med det blå huset. Dessutom var huset även i behov av en rejäl renovering, vilket inte fanns pengar till. Protesterna mot den gamle patriarken växte och växte och en dag revs den höga muren runt tomten ned, samtidigt som patriarken avled och kronofoden gjorde utmätning. Fastigheten såldes på exekutiv auktion och köptes av en man som hade nya värderingar. Han målade om huset i rött, vitt och blått och han försökte normalisera relationerna med de andra husen på gatan, men han orkade inte hålla igång huset mer än en kortare tid och sedan togs det över av en annan patriark som hade kopplingar till den tidigare socialistiske patriarken och snart blev huset allt mer rött, staketet allt högre och allt mer av det gamla kom tillbaka, fast i en ny tappning. Historien upprepade sig i kvarteret. Så var sagan slut. natt sov så gott.